Svenska Yle skriver om att Kulturkarnevalen har kritiserats för att bland de många programpunkterna för barn och ungdom också erbjuder en kurs i pseudovetenskapen astrologi. Måns von Wette, ordförande i Finlandssvenska Astrologiinstitutakademi, vad anser ni om kritiken? Ja, nu sa man det här kommer, det här visste vi nog alla att skulle komma. Och hur kommer det sig? Ja, för att vi lever i vågens tecken. Kiron står nu i opposition till månen och dessutom är det ju ny måne och det vet vi ju alla vad det betyder. Hallå. Tack.